Han såg inte direkt bra ut, men det fanns något tilldragande i hans ansikte. Blicken kanske var listig, men grinet var äkta, nästan rart. Ja, som reklamen du vet. 17 cent om dagen räcker för att ge det här barnet mat. Eller också kan du byta kanal, fast det kostar ju mer än 17 cent om dagen här. Vi är inte precis i Afrika, du vet. Okej, grabben, hoppa in i bilen. Vi åker och köper en macka. Nej, det behövs inte. Jag tänkte köpa lite mat och sån skit. Mm-hmm. Hur mycket mat får du för $5? En sub och en påse chips och en stor läsk, ner hos koreanen. Vad sägs om en yellow bowl? Jag bjuder på lunch. Yellow Bowl var en populär soulfood-restaurang inte långt därifrån. Pojkens läppar kröktes i ett Elvis-liknande leende. Nej, jag äter inte den där country-skiten. Säg ett matställe, så bjuder jag på lunch. Vilket ställe som helst. Var som helst, inom Baltimores stadsgräns. Macaronis? Marconis? Valet kunde inte ha förvånat Crow mer. Det var en av stans äldsta restauranger, ett landmärke, med beskäftig personal, vita dukar, där H.L. Mencken hade ätit under sin storhetstid. Det enda som hade bytts ut sedan Mencken's era var tapeterna och några av kyparna. Tess älskade stället självklart, men enligt Crows mening led Tess svårt av baltimorosis, en nostalgisk besatthet av allt lokalt. Och då spelar det ingen roll om företeelsens storhetstid hade infallit decennier före hennes egen tid. Crow, som inte var infödd, var mindre mottaglig. Men är du säker på att du vill gå på Marconis? Macaronis! Crow bestämde sig för att detta var ett utslag av den märkliga gentrifieringstrenden inom blindkulturen. Samma fenomen som gjorde Bentleys och Burberry-kläder populära. Ja, grabben hade aspirationer. Ja, det spelar ingen roll hur du uttalar det. Vi åker dit. Jag bjuder.